Hej, Håkan här. I de förra klippen så har vi förstått att Israels folk är kallat av Gud att utgöra ett rike av präster, ett heligt folk. Den kallelsen har Gud inte ångrat, även om folket inte har kunnat leva upp till den. Men det är verkligen spännande att se hur de har försökt. I det här klippet och kommande så ska vi se hur Israel var organiserat. Hur kung David blev den stora förebilden och även hur skriften, den vi kallar för Gamla testamentet, blev till. Det är först när Israel lämnar Egypten som det blir ett folk under sin ledare Moses. Herren var redan från början verksam bland sitt folk. Och när Gud fört dem genom Röda havet och de påbörjat ökenvandringen så försåg han dem med vatten och han försåg dem med mat. Av fjärde Moseboks första kapitel, den 46:e versen, så framgår att befolkningen bestod av 603 550 vapenföra män, plus kvinnor och barn. Det är med andra ord en väldig folkvandring som vi läser om. Och här krävdes en väl fungerande organisation. Vi kan läsa om den i de 11 första kapitlen i fjärde Mosebok. Första anhalten för folket, det var berget Sinai. Där stannade de ungefär 1 år och där organiserade Moses folket. Han fick hjälp av sin svärfar Jetro som säger: lyssna nu på mig. Jag vill råda dig och Gud ska vara med dig. I andra Mosebok 18, vers 19. Jetro, han visste att om organisationer ska fungera så behöver Gud vara med dem. Det är en grundförutsättning. Sedan säger Jetro att Moses ska se efter och urskilja dugliga män. Jag fortsätter att läsa lite längre ner med andra ord ifrån vers 21. Välj ut åt dig dugliga män från allt folket. Män som fruktar Gud, som är pålitliga och hatar oärlig vinst, och sätt dem till föreståndare för folket. Några över 1000, andra över 100, andra över 50 och andra över 10. Hela organisationen skulle hållas ihop genom att Moses som den högste ledaren delegerar sitt uppdrag till de här föreståndarna. Och alla de där underledarna skulle ha människornas bästa för ögonen. Du kan läsa mer om det i just andra Moseboks 18:e kapitel. Av fjärde Mosebok 1:47 så förstår vi att leviterna inte var räknade bland de där vapenföra männen. Levi skulle istället ha ansvar för tabernaklet och för allt som hörde till tabernaklets tjänst. I fjärde Mosebok kapitel 2 beskrivs hur lägret såg ut. Tabernaklet med dess förgård var placerat i centrum. Öster om tabernaklet skulle Juda, Isaskar och Sebulons stammar slå sina läger. Söder om tabernaklet Ruben, Simeon och Gads stammar och så vidare. Det var ordning och reda. Nu var alltså folket räknat och organiserat i grupper. Varje stam hade fått sin särskilda plats. Så tog Moses emot Guds Torah, det vi kallar för lagen. Han hade satt upp tabernaklet med dess tillbehör. Och allt det här skedde på mindre än 1 år. Och så gav Herren Moses de ord som Aron och hans söner skulle använda när de välsignade folket. De skulle säga: Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid.
Så blev det dags att fira påsken för första gången. När folket var samlat så sänkte sig Herrens härlighet ner över tabernaklet, och härligheten kom som en molnsky. Och det var mörkt, och när det var mörkt så lyste molnskyn om natten som en eld. Du kan läsa om det i Fjärde Moseboks 9:e kapitel. Vidare bad Herren Moses att tillverka 2 silvertrumpeter som skulle användas inom organisationen. När en trumpet ljöd så samlades ledarna för de olika stammarna. Och när 2 trumpeter ljöd, då skulle hela Israel samlas. När molnskyn höjde sig från tabernaklet, då var det dags att bryta upp och gå vidare. Och då blåser man en lång utdragen ton och alla gör sig redo för avfärd på ett planerat sätt. Det var verkligen en effektiv organisation som sattes i rörelse när folket skulle följa efter Guds härlighet. Så kallas folket att vara ett rike av präster och ett heligt folk. Men vi ska ta med ytterligare en insikt. Redan när folket befann sig i Egypten så fanns de äldste. Inom varje släkt fanns de äldste. Sammanlagt förmodligen hundratals äldste. Men i Fjärde Moseboks 11:e kapitel så väljer Moses ut 70 stycken sådana äldste som skulle hjälpa honom att leda folket. Dessa 70, de ansvarade för de byar och städer de sedan kom att leva i när de kommit in i det utlovade landet. När Israel fick en kung, som vi ska se i nästa videoklipp, då minskade de äldstes betydelse. Men när folket senare skingrades i den babyloniska fångenskapen och de inte längre styrdes av någon kung, då fick de äldste på nytt inflytande och anseende. När sedan det andra templet efter den babyloniska fångenskapen byggdes, då kom de 70 att utgöra Stora rådet i Jerusalem, medan städerna och byarna fortfarande styrdes av äldste, av underäldste skulle vi kunna säga. Förutom att Israel var välorganiserat så kom den här organisationen att följa med in i de kristna sammanhangen. Men det får vi återkomma till när vi talar om Nya testamentet. Här ska vi fortsätta i nästa klipp med att se närmare på kung David och på den betydelse han fick. Tack för att du tittade och välkommen åter.